You can shove your climate crisis up your arse. You can shove your climate crisis up your arse. You can shove your climate crisis. You can shove your climate crisis. You can shove your climate crisis up your arse. Ja, nu är vi igång. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Vi har lätt klädsel idag. Alltså. Ja, ja, det var då varmt. Då har vi kylt rummet i ett par timmar alltså. Mm. Faktiskt. Det var varmt förra gången. Ja. Det var hoodie, så. Mm. Det var det ju. Mm. Hände det något då? Om det hände något? Vi pratade förra gången. Ja, ja, just det, ja. Mm, ja, vi fick alltså vi klarade oss nu tycker jag faktiskt. Ska fan inte sitta ner och gnälla på att det här. Mer av samma sak bara. Ah, ja. Säger vi mitt i liksom, behörig gnisslar i horisonten liksom. Det är någon som hissar upp de feta dammluckorna liksom. Vi bara, nej. De har varit ner länge. Ja. Han Mark Levin där hade ett litet Twitter-inlägg. Ja, han har ju. Om den där snubben i Burisma som tydligen ska ha mutat då bedenarna. Lite grann sådär. Ja. Ja, och det händer ingenting. Nej, och det verkar då liksom tydligen som att den är Burisma-mutaren då, han är en rysk underrättelsetjänsttillgång. Nej, men du vet du vad? Du tror väl ändå inte att det här är planerat alltihopa? Nej, nu är det för mycket slumpa för att det ska kunna vara planerat. Det handlar inte om folkbildning. Nej. Det här är inte jordens genom tidens största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Alldeles riktigt, det är inte så. Nej, det vet jag. Då skriver vi dagen till ära, alltså den 14 juni 2023, minsann. Mm, som är tydligen är Donald Trumps födelsedag. Så där, ja, vi önskar den amerikanske presidenten en väldigt trevlig födelsedag, det gör vi. Samtidigt så proklamerar vi att nu börjar vi med ett piglördagsmys. Ja, men sådär. Ja. Det verkar ju riktigt förargligt det här med de här tilldragelserna och det här valet i USA och den här stingoperationen och allting. Det verkar ju gå lite surt. Ja, det är bara en sak tror jag vi har tjatat mer om, tror jag. Eller i alla fall jag har tjatat mer om. Mm. Det är de här med inflationsbegreppet, men det börjar egentligen ge resultat nu. Den här motkunskapen och sånt, ja. Vi kommer ju till det också. Nej, det är helt fantastiskt här nu alltså. Ja, det är helt otroligt alltså. Jag börjar känna att jag har aldrig känt så stort behov nu faktiskt som någonsin förut av att prata med någon ekonomiskt utbildad expert. För nu är det många saker jag tycker är märkligt det här med orden. Ja. Alltså, jag hör honom förklara det nu. Ja. Svenska Dagbladet har, vi kan väl börja lite med det här med Donald Trump och valet och allt sånt här då. För det sitter ju liksom ihop på något vis. Det är ett riktigt stort kluster med grejer. Ja. Det verkar ju nästan så här va. Att han har liksom sett till att bli utsatt för utredningar och rättsprocesser. Ja. Och så går han loss från dem. Mm. Och samtidigt så öppnar de dörren för vidare handläggningar av samma karaktär alltså. Och nu som sagt var nu åtalar de och frihetsberövade honom. Ja, det blev ju kort så för de släppte honom utan borgen igen. Så första förseglingen i bruten. Ja, men vad konstigt alltså. Vad kan det vara för möjligen vara för hemliga dokument som han anser sig ha avklassificerat? Har vi ju ställt frågan några gånger nu. Och lite insinuant antytt i alla fall att det. Tänk om det är några intressanta dokument då. Tänk om det står någonting där som liksom stödjer hans verklighetsbeskrivning. Ja, men lite sådär alltså. Man kan ju också vända på det för att göra det lite tydligt så här. Vad är det annars för typ av dokument han skulle göra så med, tro? Måste ju stå någonting. Om man hade tillgång till alla dokument och kunde avklassificera, vilket då förefaller vara den rimliga tolkningen i alla fall. Så nu är inte jag riktigt säker på om man bara skulle. Och när det kommer den här tolkningen av det här så här i hårdjur, men då har du ju Clintons sock case. Ja. Bill Clinton hade alltså massa ljudinspelningar i sin socklåda hemma. Den har diskuterat en massa hemliga saker och sånt. Liksom. Ja.
Det där, det, liksom det, där, det, det finns redan prejudikat i det. Det finns inget snack om. Nej, men lite så, va? Mm. Det är liksom... Ja, jag tycker det verkar väldigt konstigt det här, hör du. Ja, det är... Det enda som är konstigt är att så få fattar. Ja, ja. Och man ska bara inte tala om vilka möjligheter alltså som just har öppnat sig. Nej, gällande det. Andra innehavare av olika ämbeten. Det alltså. Just tänk det, ja. Om han har tagit dem alltså. Mm. Tror du det kan vara så? Du, jag gör det. Jag tror fan det. Det gör jag. Jag kan inte sitta här liksom och bara, nej, jag tror det. Det gör, ja, jag. Men det gör vi ju jämt. Sitter och säger tvärtom. Ja, ja, du tänker så, ja. Ja. Men nej, men nu jag ska vara riktigt klar och tydlig här nu då. Jag tror faktiskt det. Jag gör det. Ja, men jag håller med dig faktiskt. Jag tycker att det kunna förelägga en viss chans för det. Ja, alltså. Det är liksom den jag ser. Igår i alla fall, du är häromdagen då, vid en träff framför anhängare och journalister i New Jersey kallar han åtalet för ondsint, sorgligt. Och att det rör sig om ett avskyvärt maktmissbruk. Man hotar mig med 400 års fängelse. Och han la faktiskt till att det var dödsstraff också. Mm. För innehav av mina egna presidentpapper. För något som i princip alla andra presidenter gjort. Mm. Det är en av de mest upprörande och grymma juridiska doktriner som har lagts fram i brottsdomstol i USA. Det är väl noga räknat den första också, 1917 kom den också. Ja, undrar vad de hade gjort då, tror du? Tror du Federal Reserve var inblandad i det där med krigsobligationer? Nej, det tror jag inte. Jag vet om någon. Jaså, ja. Förlåt. Det är ju liksom... Jag ber om ursäkt. Ja, det är inte ens djupa stort. Nej, åtalen mot Trump och rör främst ex-presidentens hantering av hemligstämpel och känsliga regeringsdokument som har förvarats i hans resident Mar-a-Lago efter tiden i Vita hus. Retoriken och innehållet i Trumps tal var i samma stil som ex-presidenten tidigare hade som försvar mot olika anklagelser, men det var med Trump mot med ett relativt återhållsamt. Han såg ut att ofta följa det förberedda talet på teleprompten och anklaga åklagare och presidenten Joe Biden för att driva politiskt motiverad häxjakt mot honom. Trump hävdade återkommande att andra presidenter förvarat material på ett liknande sätt, men att han har politiska skäl i den första som utreds för det. Och det kan, ja, man väl säga så här. Antingen är det ju så eller så är det inte så. Ja, det är väl jättelätt. Det är väl lite svårare än så. Nej. Alltså. Antingen är det så, och antingen får han göra det han har gjort eller också får han inte göra det. Exakt, det är inte svårare, ja. Ja, det kommer ju nästa stycke. Ja. Det står där. Antingen får han göra det han har gjort eller får han inte göra det. Ja, antingen andra presidenter gjort det som de inte gjort, ja, det. Hans försvar ser ut att rikta in sig på att han helt enkelt hade rätt att fatta beslut om dokumenten. Och att den spionlagstiftning som åtalet delvis bygger på inte var tänkt för den här typen av mål. Men då kan jag väl säga så här då. Om vi nu säger det, hypotetiskt då, att han faktiskt har plockat ur handlingar som kommer lända andra till efterrättelse, om man uttrycker mig lite snällt. Så här. Ja. Nu kommer de att anpassa sig till vad han har plockat fram. Alltså. Sådär, ja. Då kommer han i alla lägen kunna säga att det här gör ju jag för landets bästa. De gjorde det uppenbarligen inte för landets bästa. Så det kommer ju aldrig. Menar de då att en före detta president kan ha begått vilka svårartade brottslighet som helst och det går inte att göra någonting åt det, vad de säger? Ja, grejen är, det blir ju så här också, det är bara visa om han har gjort allt det, det är bara så, har han berikat sig själv på det här? Ja, men det tror jag inte man ska, det behöver inte dra så långt, men jag tror det räcker med att säga så här, det här var ju någonting som aldrig hade gjort, det var inte tänkt att användas på det här sättet, säger han. Nej, men det är så, de hade för att gömma så, ja. Och nu plockar han fram det. Mm. Han exponerar. Det är vad han gör. Det är bara så liksom. Ja. Det, ja. Sen, men sen, det står ju något, det här tycker jag är lite roligt. Men vänta. Hans försvar ser ut att rikta in sig på att han helt enkelt hade rätt att fatta beslut om det. Ja, men det tror fan det om han hade. Det är klart han kommer att rikta in sig på att det. Ja. Vad är det för jävla dumhet? Och så att den spionerilagstiftning som åtalet delvis bygger på inte var tänkt för den här typen. Och det är det igen. Ja, men antingen är det så eller så är det inte så. Ja. Är det skitsvårt eller? Ska den här kunna användas för att sätta dit de som har, ja, vad ska vi säga, handlat med främmande makt för att tjäna pengar, sko sig själva? Ja, men verkar inte det rimligt? Jo, jag tycker det. Ja.
Vi kan inte ha massa människor i någon statsförvaltning. Om han avklassificerade oss, skulle du säga, det var fel gjort av dig. Det var dumt gjort att avsluta, eller avslöja. Ja, men eller hur? Ja, precis. Alltså, tänk om Obama visste allt också. Oj, oj, oj. Ja. Tänk om det. Ja. Men det gjorde han nog inte. Nej. Svaret, förutom att jag hade rätt till det här enligt presidentregisterlagen, är att de här lådorna innehåller många personliga tillhörigheter, skjortor och skor och allting. Allting är fan ett vitt begrepp alltså. Det innefattar det smågudomligt. Ja, we got it all. Ja, shit, jag, alltså. Ja, jag hade inte möjlighet att gå igenom alla lådorna. Det var en lång och tråkig uppgift som tar lång tid. Ja. Jag var beredd att göra det, men jag har ett hektiskt liv. Ja. Se, nu låter han som Lage Jonasson lite grann, tycker jag. Jag tycker han låter exakt som Lage Jonasson, om jag ska vara ärlig. Han måste ju hinna spela golf också. Liksom. Ja, ja, precis. Ja. Talet hölls några timmar efter det att Donald Trump i en rättssal i Florida formellt anklagats för brott. Mm. En domare informerade honom om de totalt 37 åtalspunkterna. Trump förklarade sig via sin advokat oskyldig på samtliga punkter. 31 av punkterna handlar om att han misstänks ha behållit dokument med koppling till landets försvar. Bland annat kärnvapenprogrammen och potentiella sårbarheter. 5 punkter handlar om försök att dölja innehavet och 2 punkter rör falska uttalanden till federala polisen. Jag skulle vilja säga så här, om det skulle vara så här illa att det här är en stingoperation. Mm. Och den amerikanska militären står bakom det här, då har de en befälhavare. Och då är, kan behöver han inte vara president på pappret, så att säga. Nej, utan då kan han vara krigstida president. I krig och kärlek är ju allting tillåtet. Ja, precis, så då, alltså. Mm. Så det sägs det. Pressträffen som pågick en halvtimme hade formen av ett traditionellt valmöte. Han lämnade podiet vinkande utan att besvara några frågor. Och det där är ju lite tråkigt, det är klart, för djupa staten. Det, vad jag förstod, så är det klart det samlas massa Trump-supporter och sånt där vid domstolen några år. Ja. Och de fick inte igång något jävla oväsen. Nej, fan också. Jävla vad fan, ni måste ut och demonstrera allihopa nu alltså. Ställ till kravallen nu ordentligt. Bara ut och tjoa och gymma. Ja, ja, precis alltså, precis. Ja, så hjärndött. Ja, men det tror jag faktiskt folk fattar nu. Det där är liksom... Ja, de flesta, i alla fall de som vi måste göra något. Ja, det måste vi, fan. Absolut. Mm. Det betyder inte att vi ska ut och gapa och skrika på gatorna utan en korrekt problemformulering. Alltså. Nej, faktiskt. Inte ens med en målbild. Exakt, vad du säger. Säg! Säg! Inte ens med målbildning. Jag visste inte det, jag visste. Ja, undrar vad det beror på. Ja, vackert. Ja, ja. Ja. Mm. Ja, ja, det här kommer ju inte i tiden då. Här är Svenska Dagbladet också. Ja, ja. Den är tjusig. 2 partiledardebatter följde efter helgens blodiga våldsdåd. Men känslan var att inget hade förändrats hos politikerna. Politiker kör på, som ingenting har hänt. Trots en eskalerande våldsspiral kör politikerna på i samma gamla hjulspår. Som om det fortfarande var valrörelse, som om det hade hänt, som hänt kanske kan bekämpas med mer av samma som inte har fungerat förr. Som är ingenting. Ja, men jag vet inte. En attack i en ljus sommarkväll på Farsta torg. Där förbipasserande skadas och en 15-årig kille dödas. Samt en man i 45-årsåldern. En 11-årig pojke körs ihjäl. En 10-årig flicka knivhuggs. En 15-årig kille på väg till skolbalen huggs ihjäl med en kniv. Händelsen vi inte vet alla detaljer om, men som staplade på varandra ger en mardrömslik overklighetskänsla. Medborgarna må undra. Var är Sverige på väg? Men tryggare kan ingen vara än en svensk partiledare som debatterar. Tisdagskvällens partiledardrabbning i TV4 inleddes med den aktuella våldsvågen, men politikerna förde den snabbt tillbaka till ett välbekant område. Det var skatter, invandring, one-liners och comebacks. Dock ingen monetärmekanik. Nej, inte det heller. Ingen Wallenberg, ingen Ljusdal. Nej, inte det heller. Nej.
Det börjar annars så bra. Programledaren Jenny Strömstedt sa att det fanns beprövade metoder som fungerar och undrar hur dessa ska genomföras. Men vilka de här beprövade metoderna var, det fick tv-tittarna aldrig veta. Och Magdalena Andersson, socialdemokrat, kunde snabbt glida över till frågan om mer skattepengar till välfärden. Jaha. Ett skuldmättat klimat. Ja. Nooshi Dadgostar från Vänsterpartiet fick det kommunala underskottet att handla om att statsministern lider av ett seriefigurssyndrom. Att Kristersson tror att han är fantomen och inte behöver socialsekreterare. Jag vet inte. Nej. Alltså det är så jävla... Blajgård. Ja, men det är ju Åsenisse Pilsefiska. Ja, det är inte ens liv. Alltså. Nej, fan. Det är bra. Det här är bra. Mm. Ja. Vi skulle hon, Tabita och hon där, skulle vi ha den här diskussionen med, så skulle det vara bra. Hon hette inte Tabita, för jag kan lära mig också. Men vad jag, ja, men de där rök under fläktenkärringarna. Ja, ja, ja. Nya gårdningarna. Ja. Mm. Vänsterpartiledaren var så i gasen att Ebba Busch kunde släppa den ifrågasätta rollen som statsmannamässigt statsråd och istället leverera som professionell ägare av motståndare i live-tv. Finns det någon som verkligen ser hur många härskartekniker i svensk offentlighet som Kristdemokraternas partiledare kan prestera? Det var nog skrivit lite konstigt här, skulle jag säga, men det får vi ha överseende med en dag som denna. Ja. Jimpasimpan däremot, alltså, han säger att man måste få säga att det handlar om invandring. Ingen nappa och sa emot. Det handlar inte om ekonomi i grund och botten. Nej, nej, det står, nej, Jimpa som ju... Ja, alltså, nej, Jimpa, ja. Men vi har ju ändå flaggat lite för att i all sin... uppenbara enfall så finns det ju utrymme för att... Han har varit med länge, ja, den jäveln, och det här är ett långt spel och jag vet inte, men så far så är jag inte svinimponerad. Nej, det är ju inte så. Man kan väl säga så, skulle det visas att han när han var på rätt sida på slutet av staketet, då är jag fan imponerad. Då har han fan spelat bra länge. Ja, men så ja, precis alltså. Men det tyvärr så... Ja, då får man ju... Då får, alla, om alla kan komma med en förklaring till varför, så fine liksom. Ja, det är och backa upp det med någonting gärna också. Sådär. Inte bara säga att man... Sådär. Det är det som är liksom. Ja. Men ja, jag vet inte. Nej. Han måste i alla fall sakna Annie Lööf då, Centerpartiet. SD-ledaren prioriterar sonens skolavslutning och uteblev från riksdagens partiledardebatt morgonen efter. Kanske fanns det lika behjärtansvärda skäl till att han inte dök upp på Järvaveckan eller avstår Almedalen, men det verkar inte som att Jimmy jobbar ihjäl sig. Ja, det är ju just det där när det står så där. Alltså, det är ju lite anmärkningsvärt, måste man säga. Ja, tycker jag. Faktiskt. Men sedan, vem av alla dessa jävla partiledare och ministrar och skit jobbar i Elsa då? Frågar du dem själva? Ja, så ja, typ ja, allihop på några timmar, men jag vet inte. Nej, det vet inte jag heller, men alltså, det, ja. Mm. Som sagt, riksdagens partiledardebatter är till sin natur lugnare föreställningar där partiledarna får välja sina ingångar fritt från medias direktiv. Lugnare föreställningar. Det borde välja starta lugn från medias direktiv. Ja, ja, vad ska man säga? Men ja, det är också den där lugnare föreställningar. Det borde starta lugnare föreställningar. Ja, kanske det är alltså. Men okay. Då pratade Kristersson om Ukraina och EU:s ordförandeskap alltså. Mm. Magdalena och Per Bolund höll dock i våldsutvecklingen även i sina inledningsanföranden, liksom Ebba Busch som citerade Bibeln också, för att peka på partiets särskilda fokus på familjer. Många svenskar vill nog inte ha mer tjafs, utan bara lösningar. Jag vill inte höra hålla såna jävla problemformuleringar. Nej. Ge mig en målbild bara. Ja, så. Som sagt. Ja, Rosa. De vill ha svaren i innehållsförteckningen. Sen skiter de ju vad det leder till. Ha lite grann så, eller
Ja, ja men okej då. Det är så det blir. Många svenskar vill nog inte ha det, i alla fall mer tjafs, alltså det är det grejen. Nu vill de bara ha svaren. Ja. Det handlar nog inte bara om minnen av kollapsen av de blocköverskridande samtalen om kriminalpolitik 2019, utan även att högern vet att de äger frågan om brott och straff. Då är det dumt att frivilligt minska konfliktytan med den vänstra sidan. Ja, herregud, det är klart vi ska öka konfliktytan. Vad vore samhället utan konflikt? Ja, för i sak finns ingen motstånd mot tuffare tag. Oppositionen verkar gett upp alla försök att formulera alternativ. De riktar istället in sig på att vilja ha mer förebyggande åtgärder. Här tycks regeringen ha gått från att säga att de minsann älskar socialsekreterare lika mycket som oppositionen, till att poängtera att även det förebyggande kommer vara kärvt. Allt för att inte SD ska kasta saft och bullar anklagelser på allt som inte är fängelser, alltså. Som Malmöprojektet Sluta skjut, som framställs som att det handlat om att bjuda kriminella på pizza. Mjukhetsanklagelser som utvärderaren Carolina Mellgren från Brå bestred i SVT:s podd Ledarreaktionen, samtidigt som hon inte kunde visa på att projektet verkligen fungerat. Nej, det är väl problemet med att göra det som fungerar, för i strid mot regeringskansliets anställda som Twitterhetsat mot oppositionens krav på kriskommission, öppnade justitieminister Gunnar Strömmer Moderaterna för att genomföra Socialdemokraternas förslag om vapenamnesti, alltså. Ja, det där är ju, men vi kommer ju in på det här. Man kan ju säga att det sitter ju ihop, va, i ett större mönster. Ja, absolut. Man har kommit ihåg nu, Jimmy, de här grejerna vi pratar om. För det sitter ihop nu. Man måste tänka på att det här är koordinerat även på, eller som de stod här uppe, va? Det var de här mediedirektiven till politikerna. Målbilderna som delades ut. Ja. Den som kriminologen Manne Gerell avfärdar som symbolpolitik som inte minskar kriminaliteten, lika verkningslöst som regeringens förslag om visitationszoner, menar han. Så experterna verkar mest kunna peka ut det som inte fungerar. Men det är väl en bra grej om man ska hålla sig med en målbild. Kanske är det inte så konstigt att politikerna kör på som vanligt. Nej, det är kanske inte så konstigt. De kan ingenting annat. Nej, visst. Och inga möjligheter att göra någonting annat. Nej, exakt. Så, de kan inte, de har inga möjligheter. Som när Ulf Kristersson fick sänka podiet när han skulle tala efter den långa Johan Persson i riksdagens kammare. Vad fan, han kunde inte sträcka på sig. Han ställde sig på pall. Han tog med sig en låda eller pall och ställde sig med sig. Fan, alltså. Det är till och med stort, tror jag. Ja, jag hoppas. Det är bra betalt för pajaserierna. Ja. Johan Persson må ha längre ben, men jag springer snabbare, säger Ulf, som kontring på den, alltså. Ja, kammaren gapflabbar. Statsminister inleder innan smilet knappt lämnat ansiktet. I lördags sköts 4 personer ihjäl. Mitt skratt fastnar i halsen, men politiken, den fortsätter. Som alltid, eller skulle det vara som den alltid har gjort. Ja, the show must go on. Fast annars är det ju slut, men det är nu det är därför det kommer en artikel naturligtvis. Ja, men lite så, va? Det här ska sys ihop nu. Och då händer det, alltså. Det är ju kris i politiken, höll jag på att säga, men polisen också. Ja, den där. Och det här är ju Marcus Oskarsson egentligen då som ligger bakom den här, va? Tror jag. Nej, det var det inte. Nej, det var Dagens Industri. Ja, just det. Oskarsson kommer, eller den kommer sen. Ja, så är det. Så är det. Ja. Vi har fel ordning i huvudet. Ja, då kommer Erdogan istället. Mm. Han på bilden där. Ja. Han med förstoringsglasen. Ja, men typ. Ja, precis. Ja. Ja, han säger så här nu med angående svenska polisens succé i att hålla ordning då, och hålla ordning på folk och, i allmänhet och terrorister i synnerhet, men vi får anta att även de här vapenbrotten skulle kunna terroriseras som, tycker jag man kan räkna som, eller klassificeras som terroristbrott. Jag skulle skoja lite, men den svenska polisen måste öka trycket på PKK för att Turkiet ska släppa in Sverige i NATO, säger president Recep Tayyip Erdogan enligt statliga nyhetsbyrån Anatolia.
Man ska inte förvänta sig ett godkännande vid NATO-mötet i Vilnius. Först och främst, Sverige måste göra sin del mot terroristorganisationer, säger Erdogan. Och det är väl även så att det är en del kriminalitet i de här sammanhangen också, tror jag då. Ja. Det liksom går ihop på något vis. Faktiskt, ja. Under nuvarande omständigheter så kan man inte vänta sig att Turkiet kommer att godkänna Sverige till NATOs toppmöte i Vilnius den 11-12 juli, skriver tidningarna Haber 7 och TRT Haber. Erdogan har invändningar mot att terrorister fortfarande demonstrerar på Stockholms gator. Samtidigt informerar Ungern och Turkiet varandra om processen framåt för Sveriges NATO-ansökan. Det säger Ungerns utrikesminister i en intervju med turkisk press. Vi har kommit överens om att ömsesidigt informera varandra om möjliga framtida steg gällande detta i våra båda länder. En liten grupp i NATO-gruppen. Ja, säger utrikesministern Peter Sijärto till statliga nyheter nyhetsbyrån Anatolia. Sijärto har varit i kontakt med nya turkiska mainstream ministerkollega Hakan Fidan. Han för detta säkerhetsgubbe. Ja, han var ju säkerhetsgubbe. Ungern har problem med Sveriges kritik mot landets demokrati och rättsstatsprincip. Ja, vad ska man säga? Ja. Sijärto säger att den ungerska regeringen stöder Sveriges NATO-medlemskap, men att det slutliga beslutet ligger hos parlamentet. Sådana anklagelser, det ger anledning att sätta den här frågan på paus ett tag, säger man. Ja, det är konstigt. Ja, konstigt vore det. Helt oväntat typ nästan. Ja. Wagnergruppen vägrar styras av Ryssland. Ja. Är det bra att ha militära styrkor som inte är statskontrollerade? Jag vet inte. Men jag såg ibland kommentarerna där. Det var inte full briljans på alla direkt, kan man inte påstå. Nej, det är som vanligt. Det var lite så halvblandat skulle man kunna säga. Mm. Och man kan ju läsa då tydligen då på deras egna kanaler istället för att gissa. Mm. Man ska gissa på om legoknäktar är dålig eller inte. Ja. Är det på något vis något jävla småsmål? Ja, jag vet inte alls. Ska vi gissa på om det är bra eller dåligt att ha militära grupper utan statlig översyn? Vad gissar du? Jag fegar, jag säger kanske bara liksom. Jag är osäker. Ja, jag säger lagom. Lagom är bra. Lagom är bra. Det är svenskt, det är det. Ja, jag köper mycket, det. Mycket, mycket tjusigt faktiskt. Ja. Ett bra val. Ja. Mm. Men de kan välja lite när de vill vara med och rena eller andra. Ja, men det kan vara praktiskt. Men jag vet inte, det verkar inte riktigt som man har förstått hela grejen med att exponera det här med legoknäkterits olämplighet i sin förekomst alltså. Och det bästa av allting, det är om man tittar bakåt i historien, så är det ju faktiskt som så att de här legoknäckarna, det var inte någonting som dök upp nu. Alltså. Nej, det var det inte. Det kom ju för 2 veckor tidigare, va? Ja, eller 10 dagar eller något sånt där. Ja, inte kanske fulla 2 veckor. Nej. Man kan väl säga så, när Sverige var en europeisk stormakt rent territoriellt, så var det inte så många av soldaterna som var gursvenska. Nej. Nej, det var faktiskt inte det. Nej, jag vet ju att och sen går det ju bara vidare, och sen kommer Ostindien. Talar någon spanska var det väl någon som sa också. Och sen går det vidare till Ostindien kompanierna där som har privata arméer. Ja. Då är de inte ens kungar längre som har arméer och legoknäcker, utan var det förr. Ja. Och nu är vi där vi är. Och det finns fortfarande folk tydligen som inte riktigt är med på att det där med legoknäckta kanske inte är så jävla bra ändå. Att nej, det verkar finns. Liksom så. Det är klart att sådana firmer ska finnas liksom. Man vet aldrig om man behöver dem. Nej, men eller hur? För faktiskt. Allas bästa. Man kan ju undra egentligen hur det här med att de har ju funnits, om man säger så här, Blackwater. Mm. Har ju funnits ett tag med Erik Prince där och nu Akademia då. Mm. Ja. Men FN då, vad har de sagt om det? Ja, vad har man inte sagt i säkerhetsrådet att sätt P för det där jävla skiten någon gång? Hur kommer det sig att inte säkerhetsrådet har liksom krävt ett agerande i den delen? Vill du ha ett ärligt svar? För det är det kortaste. De är genomkontrollerade. Och de är totalt kontrollerade av djupa staten. Ja, det var ju inget roligt svar. Nej, det var det inte. Men det är så jävla du orkar inte. Det är fan.
Nej. Så jävla jävligt. Ja, men då tar vi något roligt istället som vi kan skratta åt. Alltså. Ja. Som sagt, den där var inte den, men den var någon annan som hade delat, men skitsamma. Ja, det är sant, det var samma, men det var inte du. Ja. Men inflationen sjunker alltså i Sverige. Och priserna går upp. Nu behöver ju känna jag att jag måste fan prata med en ekonom alltså. Det var, var inte inflation prisökning? Hur kan inflationen stiga om priserna sjunker om inflation är prisökning? Ja, alltså, det där har jag, det som jag säger så här, det finns inget ämne som jag har pratat mer om på nätet. Nej, eller på föreläsningar faktiskt inte. Nej, det är nog den enskilt värsta delen alltså. Ja. Det här med en blöt trottoar som faktiskt inte är ett regn. En blöt trottoar är möjligen en konsekvens av ett regn. Det här med inflöde. Ja, fast det är ju inte ens... Och då drar jag ju till, alltså, hovsamt. Därför att det är inte ens möjligt. Det finns ingen som kan visa att de här effekterna, bara för att det kommer in mer pengar i cirkulation, så går priserna upp. Mm. Varför skulle de göra det? Varför? Det är ingen naturligt. Ja, men det talar alla om då, att jag tjänar mer pengar. Det kommer de inte att göra. För då kommer de andra försöka tjäna pengar också. Så det går inte. Ja, jag vet. Nej. De kommer smyga, det är tvärtom i så fall. Men inte ens det. Det är ju det att man sådär. Jag kom aldrig överens med de där lärarna. Du gjorde det? Nej, det gjorde jag tamme fan inte. Alltså. Det hade jag gjorde ett försök, men jag hade inte kommit överens. Nej, men jag, och sen vet jag då det här runt 20 år senare, eller kan det ha varit. Ja, typ det var ju mitten på 80-talet och sen mitten på 2000 eller 2006 kanske det. Så saboterade jag massa såna här seminarier på Almedalen då. Ja. Jävla fritstör. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Och han Lars Jonung där, han var väl så där, men han var ju, tog det ju bra liksom så där, och sa liksom att ja, men det är ju rätt. Så där, men vi vet ju inte om vi ska göra åt det där. Nej, liksom. Det finns inte, vi har ingen det att komma med liksom. Nej. Men vad fan säg, det är då så får vi försöka bli fler som tittar på det och lösa på det. Istället för sådär mörka, var det bara värre. Jo, men på hela taget så var det ju inte så svårt. Därför att, om man ser nu, för det här har ju pågått ett bra tag. Alltså det här är ju inget problem som uppstod häromdagen. Nej, liksom. Men det kan man också säga då att, ja, det här är en helt annan tid. Mm. Än vad det var då. Mm. Och de här, vad ska man säga, propositionerna som kommer då. Mm. Till exempel vad lösningen är på det här. Ja, men ge mig en lösning då. Mm. Nej, men folk som kommer med den där typen av insinuationer som vill ha det. Mm. De är, i min bok ska jag säga så här. De är skäligen misstänkta för att vara ute i annat ärende än vad de förespeglar. Ja, absolut. Och jag menar, det är väl ingen idé att säga kontanta enkronor. Mm. Växla bort skulderna, skriva av bankernas balansräkningar, punkt slut. Det är inte skitsvårt. Och det här hade man kunnat komma på för så här många år sedan. Gör en öppen, gör en öppen, transparent ekonomi. Alla affärstransaktioner kan följas. Mm. Alla vill ju ha en öppen och bra ekonomi. Mm. Mm, det är bara det att de flesta vill inte redovisa sin ekonomi. Av något annat skäl, undrar vilka det kan vara. Mm. Och så vidare, och så vidare. Man kan bara konstatera att självbedrägeriet är ju inte helt outbrott i de här frågorna. Så. Nej, men det så är väl inte så, va? Jag tror inte det. Det är ju få människor vill ju se sig själva som giriga och egennyttiga här i år, liksom. Så. Ja. Men det finns det hos oss alla. Ja, men det gör väl det, va? Ja, Och det gäller bara att hålla upp det hela tiden så man inte springer omkull på det själv. Håll skiten alltså. I schack, liksom. Ja. Man måste ha koll på det. Exakt, alltså. Ja. Och ja, som sagt, Donald Trump, han är väl inte sådär supernöjd med, eller... Det är han ju faktiskt. Men han är ju inte uttryck för vad det är. Nej, det är inte läge. Det är inte läge. Nej, det är inte läge. Det är det faktiskt inte. Men nej, jag tror han är mer nöjd än på länge. Ja, det skulle jag vilja påstå. Ja, för han har gjort 600 år ändå. Alltså. Ja. Han har gjort. Ja. Han har fan fått ta skit i 600 år. Och i anledning av allt det här som vi har pratat nu om polisiära situationer, det handlar om ekonomi, det handlar om ett skuldmättat system och så vidare. Mm. Då kommer Kajal Marcus. Ja, just det. Ja. Just det. Och det skulle det var den liknelse jag skulle dra när jag drog upp det. Jonung, liksom. Mm. För det här handlar ju om till exempel myndigheten, eller psykologiskt försvar då, till exempel. Mm.
Och det, liksom, det gäller att få in ett... Och det, då säger man som man använder sig av humor. Mm. Ja. Och det, Lars Jonung kan ingen kille som, eller ingen gubbe som... Han kan inte humor. Han kan inte få någon att skratta. Ah, okay. Och han har möjligen bara en överman. Mm. I den hela svenska mediala historien. Det är Marcus Oskarsson. Okej, okej, ja. Ja, fan, när jag... skrattar man åt Marcus Oskarsson? Så fort man ser han håller på att säga. Men det är inte därför. Det är en annan sak. Så är det. Så är det. Och dessutom, men det är mer att ja, det är ju nästan lite skomik. Ja, men det är väl lite skomik. Och, och när man gör det så skäms man ju lite. Ja, efteråt alltså, det, liksom. Ja, man, ja, men ja, eller hur? Ja, liksom. Ja, just, just. Men ja, första reaktionen när man ser den jävla kajolen, det är ju man flabbar. Och sen inser man liksom, fan, kan ju inte skratta åt att han är efterbliven. Ja. Det är ju taskigt. Och Jimmy, han var ju lite förlägen här i, under den här debatten då. Mm-hmm. Och vi ställer nu i anledning av Jimmys förehavande då, när ja, såna här grejer varit, så ja, vad ska vi säga, vems militär kan det handla om egentligen? Det handlar, polisen går ju inte, för det gick ju inte att ha någon sån här kriskommission. Nej, för det var ingenting att göra åt den, verkar som. Det var, jag sa det, att han var nu så yrkespolis där, man, den där. Stefan Holgersson där, han hade väl hamnat i, eller de hade väl diskuterat det där med den här, eller han hade diskuterat det med den här Riksåklagarämbetets ledarskapsutvecklare då. Mm. och tyckte väl kanske inte att det såg så där in i helvete ljust ut på avbytarbänken. Alltså. Mm. Det såg lite halvdassigt ut helt enkelt. Som tur är, jag har ju Sverige köpt många fina militärpolisbilar då. Ja, alltså, det förekommer uppgifter om det, men det är jävla svårt att få reda på exakt hur många de har fått och så. Men grejen finns ju de i alla fall, för jag såg fan en live här i söndags, utanför Skövde. Ja, och vems militär kan det då möjligen handla om man ser till det här nya lagförslaget med överlåtande av förvaltning också, ja, det kan, när det gäller främmande makt och såna här grejer. Man får be hjälp om militär. Och nu skulle vi ha militär trupp nu innan också, på något vis. Kan det vara det som någon har i åsikt, tror du? Nej, jag vet inte heller. Vi kan kolla vad Marcus säger. Vi kollar vad Marcus säger. Ja, ja, ja. Föreslå militär operation, skriver han då. Så här. Regeringen har gått fram med flera åtgärder som ska slå mot de kriminella gängen i Sverige, det gäller de här skjutningarna. Då. Det handlar till exempel om hårdare straff, sänkt straffmyndighetsålder, fler utvisningar, anonyma vittnen, visitationszoner och hemlig avlyssning. Samarbetspartiet Sverigedemokraterna står bakom förslaget. Men SD-ledaren Jimmy Åkesson vill gå ännu längre. Han anser att det krävs en drastisk åtgärd för att slå ner våldsvågen. Åkesson öppnar för att sätta in militären på Sveriges gator. Han utesluter ingenting, alltså. Jag utesluter ingenting. Situationen är så allvarlig. Det är uppenbart att det här är inhemsk terrorism, systemhotande på riktigt. Då måste man utnyttja alla samhällets resurser, säger SD-ledaren till Aftonbladet. Det är ju inga nyheter, det har nu varit positivt till militär på Sveriges gator i flera år. Och om man ser ur ett militärt perspektiv, så vet alla militärer, att nästan i alla fall, mot egna personalen, då är det slut med militär. Det går liksom inte riktigt. Nej, utan, men om det svenska folket nu börjar skräma om i medierna, så här börjar sprida inställningen om att liksom vi måste ha militär hjälp, vi måste göra någonting åt det här. Och vi har dessutom en militär kapacitet som inskränker sig till att maximalt försvara parkeringsplatsen på Borås centrum. Ja, en regnbågsflagga. Det är väl lugnt. Grejen är också, vi har gett bort alla militärgrejer. Ja, dessutom också, så. Också, så det är så. Ja, precis. Men de kan ju alltid anordna en jävla prideparad eller någonting. Ja, jag såg att just det. Det var ju så. Det var ju så. Ja. Ja, nej, vad ska jag säga. Men som sagt, var det ju inte första gången Åkesson ställde sig positivt till militär på svenska. Nej. Det gjorde han redan för några år sedan, alltså. Ja, och världsledande på elektronikåtervinningsverksamhet och Rönnskärsverken i Skellefteå har börjat... Världens mest effektiva kopparsmältare, det tyckte jag var lite koppar, det ligger en del symbolet i ändå, koppar och Sverige. Ja. Ja, det är koppartak och det är kopparmynt och det är folk och koppar du och det är det, ja.
Ja. Mm. Som sagt, det här med krigstida president och ställa sin motståndare inför sina egna brister, de begångna då främst. Mm. Och att Nara till delar är med på det här. Ja, och man kan säga så här att det kommer ju att handla lite grann om det amerikanska valet som vi har sagt. Jaha. Ja. Det verkar bli liksom mera, 2020, mera exakt så hela tiden. Ja, det är jävligt konstigt alltså. Det verkar väl inte bli så mycket annat. Det man nästan säger så här, man får ju nästan intrycket av att de har skrivit det där manuset efter så här. Efter nu är det inte så att vi tror de gjorde det, för då jag tror de gjorde det lite innan. Ja, alltså, men med det sagt så kan man säga att det här är inte omöjligt att räkna ut ändå då. Nej, det, nej. Faktiskt. Nej, men nej. Det finns liksom faktiskt omständigheter och uppgifter och här. Ja. Och det, är man inte helt så kan man ju faktiskt. Ja. CIA försökte stoppa sprängningen av Nord Stream. Är det klart man gjorde? Ja. Vilka annars? Ja, ja. Det var ju synd att misslyckas. Ja, den amerikanska underrättelsen CIA försökte stoppa attentat mot Nord Stream. Ledningarna, nej det är det där Omni. Ja, rapporterar tyska och nederländska medier en gemensam granskning. Ja, uppgifterna bygger på anonyma underrättelsetjänster som kommer som en följd av en tidigare publicering om att en ukrainsk grupp kan ha hyrt båt i Polen och genomfört attentatet. Så gör alla attentatsmän, de hyr liksom grejer och sådär, så åker de runt och attenterar. Sen åker de och lämnar tillbaka båten. Jajamän, rätt då, bara så. För de har nämligen oförstörbara pass de också liksom. Ja, jag vet inte. Nej. Ja. Det är inte lätt att veta nu. Ja, jag vet inte. Men om det nu inte är varken Ukraina eller... Eller någon annan. Ja, någon är det ju. Ja, någon är det ju. Någon är det ju. Ja, vilka är det som håller på med den där utredningen som inte kommer fram till något? Ja, det är ju någon det också. Det är la blågud, men det är inte Ukraina. Ja, men är inte det liksom lite... Ursäkta. Det är väl ändå lite så här kvintessansen av det här hela. Det är klart att den parten ska utreda vem det är som har gjort det. Ja, ja, hur skulle annars? Hur skulle Palme... Ja, Estonia. Ja, i närheten. Ja. Alltså, det är ju jungfrulig mark, eller vad säger man. Det är ju liksom helig mark. Ja, helig mark, vet du. Ja. Nej, jag vet inte. Det där är... lite speciellt. Ja, ja. Något. Dimitri Medvedev. Ja, och han är ju inte helt heller nöjd med det här. Han tror att tiden är kommen för väst att betala för det här med Nord Stream. Mm. Ja. Ja, för de hämnder ju alla bestämt att även om de inte säger att det inte är Ryssland, de att det inte är de. Ja, det vet de. Säger, ja, precis. Och det var deras ledning. Ja, och jag har svårt att inte tro dem på sitt ord. Det är samma som den jävla dammen de sprängde nu liksom. Nej, det är svårt att se varför Ryssland skulle göra det. Ja. Faktiskt. Men visst, är man tillräckligt svensk skulle det nog lättare att se det. Om vi fortsätter från den belagda delaktigheten av västerlandet i underminera de här ledningarna då, eller minera och spränga dem då. Då har vi inte ens moraliskt återhållsamhet. Det enda att göra då är att sabba alla deras ledningar man kan sabba överhuvudtaget. Om ni gör så får vi paja alla era kommunikationskablar då, som ligger längs oceangolvet, säger han. Ja. Det är ju konstigt alltså. Ja. Och just då, förstår ni, då händer någonting alltså. Då kommer Jakob in i bilden. Då kommer broder Jakob in. Och Anders Lindberg förmedlar att Wallenberg smäller minister på fingrarna. Han gör gällande då, Wallenberg, då, i de här sammanhangen att staten och kapitalet sitter inte alls i samma båt, eller vad han friskar till det, den kommer ju efter här. Mm. Jag tror det är så konstigt. Ja. Staten och kapitalet sitter inte i samma båt, skriver Aftonbladet i övrigt. Det var ju Anders Lindberg som twittrade det första. Ja, de sitter inte i samma båt. Men då kommer ju den här ovillkorliga frågan helt enkelt. Vem fan äger båten? Ja, visst, vem är redan liksom? Vem är kapten?
Ja. På vilken båt? Ja, jag vet inte. Ja. Ja, det var i alla fall inte den jävla ministern som hade bestämt. Nej, det verkar ju inte så. Men det är ju också konstigt nu eftersom vi tydligen har ekonomi styr ju liksom inte politik. Då, nej, och prisökningar så, är inte inflation. Så hur i helvete kan Wallenberg smälla ministrar på fingrarna då? Jag vet inte. Kanske det är prisökningar i inflation i alla fall då? Ja, det kan vara så ändå. Det kan vara det som är själva grejen. Du har lärt mig fel. Ja. Ja, jag skyller på det. Ja, men det gör du ju jämt. Allt jag vet fel är ditt fel. Ja, det är i alla fall en förbättring. För det har allt varit mitt fel. Ja, ja men nu... Nu har det ökat alltså. Ja, nu har det ökat. Ja, det blev allt plus 5%. Och som sagt, det börjar bli lite ordfattigt med avseende på variationskravet då när man ska göra sig lustig eller beskriva någonting va. Ja. Och nu är det så att inflationen sjunker i Sverige men priserna går upp alltså. Ja. Och nu vill jag ju se den jäveln som säger då att prisökning är inflation. Liksom. Nej men nu ökar inflationen och priserna, eller tvärtom menar jag. Nej, jag vet inte det där, det är svårt alltså. Ja. Alltså, och som sagt, den här reformationen av penningssystem, motion 2022/23:765 av Rebecca Le Moine, Miljöpartiet. Och det är ju lite sådär, nu ligger ju den då, i alla fall. Uppenbarligen. Och den är ju så att säga förmodligen gjord med en baktanke i ett operativt syfte skulle jag vilja påstå. Och det är inte Wallenberg som var baktanken den här gången. Nej. Trots att han tydligen smäller ministrarna på fingrarna i den, båten där. Den minister, om hon nu är minister vet jag inte, men den smäller inte på fingrarna. Så. Ja men sådär va. Så är det. Ja. Ja. Har vi fått ljudförstärkning här bakom också? Perfekt. Motorfordon. Ja. Den stänger av snart. Ja. Ja. Här har Reine, min sann, om vi inte börjar närma oss rejält nu. Mm. Det är och har varit ett långt crescendo i bryggan. Men snart smäller refrängen till med full kraft. Och den kommer att kännas i varenda cell i kroppen och främst då för en svensk. Ja, det är långt utan. Och vitryssarna börjar ta emot taktiska kärnvapen. Ja. Undrar om de når till den skandinaviska halvön, vad tror du? Nej, det gör de inte. Nej, det är ju tur det. Då behöver de fortfarande ta Gotland alltså. Ja. Fan också. Men är det bara en problemformulering eller en målsättning? Jag vet inte riktigt, jag har svårt att skilja på den här grejen. Det vet inte jag heller. Nej. Jag tror jag är svårt att ha det ena utan det andra, det kan jag tycka. Fan. Ja. Mm. Jaha. Och ja, det är ju som du sa sist, det här med pedofili och grejer, det bubblar fan överallt nu. Och det lär ju komma alltså på bredfront. Och när var den här artikeln? Men där gäller alltså att ha klart för sig en sak. Mm. Det är att inte missa skogen för bara träna. Ja. Alltså. Och så ha väldigt klar för sig också, är det något ställe som troligtvis är minerat så är det väl det. Men hade jag varit djupa staten och grejer, är det något ställe jag hade lagt ut miner på för folk på så är det det. Det är ju möjligt att det är rensat och klart för att hem det så. Ja, men liksom, men så alltså. Träd försiktigt alltså. För det är så jävla lätt att bli så känslostyrd här liksom. Ja. Och jag menar, går man ut och tar för någonting som visar sig vara helt uppåt väggarna. Ja, men det stärker ju inte förtroendet. Ja, och under våren har kritiken mot regeringens klimatpolitik inte varit nådig alltså. Nej. Hur är det där med den här klimatfrågan? Är det en bluff kanske? Jag vet inte, fråga Al Gore. Jag vet inte, fråga Greta kanske. Fråga Greta. Jag vet inte. Kanske... Fråga en isbjörn. Arrhenius kanske. Arrhenius, men han är lite halvdöd nu va? Sen ett år. Ja, men det är väl hon våld också? Han är huvudet, men nej, det var elakt. Jag får inte säga. Okej. Forskare har underkänt politiken och regeringens egna klimatpolitiska råd skakar på huvudet. Det duger inte. Nu när Greta Thunberg slutat klimatstrejka får andra ta vid alltså. Och Jakob hörde klockan klämta. Ja. Det är nämligen näringslivet som faktiskt kan genomföra den gröna omställningen, säger kapten Jakob. Ja, vilka andra liksom? Ja visst. Och kapten Jakob där i det fallet alltså, det är han som är kapten på båten. Uh-huh.
Ja. Ja, men det var ju som det stod här om dagen i någon, om det var Dagens Industri eller när man var en intervju med han, så då stod liksom näringslivets topp eller något sånt där. Inte en av näringslivets toppar, utan bara näringslivets topp. Rätt upp och ner bara. Ja. Det... Ja. Ja. Som sagt, han heard the call liksom. Ja, det är näringsliv som kan genomföra. Jakob är kallad. Ja, i intervju får han alltså bre ut som vad svensk näringsliv kan göra alltså. Och han älskar ju att få bry ut sig i tidningarna. Ja, visst. Klimat och energi är hans hjärtefrågor. Jag trodde det var plånboken, men det kan ju vara fel då. Alltså. Ja, jag tror jag hade också. Det finns många problem man behöver ta itu med om politiken ville och lade i en högre växel, vill säga. Regeringen har tappat styrfarten, därför borde näringslivet ta vid, menar han. Det är där pengarna finns, och så även visionerna och handlingskraften. Wallenberg ser såklart en vinning på att ställa om, både på ett personligt plan men också för att Sverige ska fortsätta vara konkurrenskraftigt. Ja, men nu är det väl lite plånboksorientering ändå i alla fall. Ja, det är det ju, det tycker jag. Jag tänker undra lite om broder Jakob vet att systemet är skuldmättat. Vad tror du? Ja, det, nu ska jag... Nej, men jag, som sagt, jag är osäker på hur mycket... Vad ska jag säga... Det är mycket som tyder på att broder Jakob har varit herrans tukt och förmaning under... I värdliga tider, ja, alltså. Plus hans två kumpaner. Ja, alltså det där känns både ju inte direkt som att... Alltså spelrummet liksom. Känns ju inte... Så är gudstort för dem. Man kan ju tänka sig så här då. Att första gången det dök upp en amerikansk president. Och det kan ju varit... Kanske i Donald Trump. Men, ja, men nej. Obama måste det ju ha varit. Obama, liksom. Måste det ju, ja. Jag vet inte om Bush. Och sa liksom... Nej, Bush tror jag inte var. Då tror jag, jag fortfarande gick åt andra hållet. I alla fall Bush den första. Ja, absolut. Ja, definitivt. Ja. Men när Obama kommer in i bilden då är det, ja, jag är lite mer osäker. Där kan man säga så här, när vederbörande får klart för sig då att jag har några i ryggen nu som kommer röra er ekonomi betydligt. Mm. Det är Ryssland och Kina. Och det är inte möjligt att få med oss Indien också då. Ja, Wallenberg ser såklart en vinning på att ställa om. Ja, det är klart han gör. Både på ett personligt plan, men också för att Sverige ska fortsätta konkurrenska. Jag är jävla nöjd att jag inte lever på hans. Han är less på att vänta, politiken gör inte så mycket alltså. Nej, men vad fan är det inte som så att ekonomi styr politik? Ja, men här kommer det ju ganska bra. Om han fick bestämma, hade staten byggt både höghastighetståg till södra Sverige och tåg till Oslo, även stabil elförsörjning. Varför satsar han inte på att bli statsminister så han får bestämma då? Ja, men det är väl konstigt. Han är, har väl suttit i den positionen förut, eller på sig, men i alla fall närmast. Hyfsat. Ja, visst, till och med officiellt. Alltså. För 100 år sedan. Ja, ja. Ja, men de här planerna har regeringen stoppat eller skjutit på framtiden. Energiförsörjningen är en annan fråga som man tänkt ska lösas i framtiden. Wallenberg får ta en kölapp, för han är inte ensam i sågningen. I valrörelsen skrev 227 företag under en artikel för att politiker skulle ställa om och ställa krav. Det måste gå fortare med den här förändringen, men tänk om det är en bluff då? Ja, då kan det inte gå långsamt nog. Nej, konstigt alltså. Jättekonstigt. Jättekonstigt alltså. I och för sig, det är nog många som upplever det här som jävligt, jävligt konstigt nu. Kanske inte så många av dem som tittar på det här som räknar i resten av landet. Ja. De tycker det är jättekonstigt nu, och det är ju själva poängen. Det ska tyckas att det är konstigt, de har fått ihop det länge. Ja. Och när de inte längre får ihop det så blir de tvungna att söka... förklaringen på andra ställen. Jaha, och Joakim Paasikivi, han är inte så populär. På Kassikivi heter han här. Jaha, Kassipiva kan jag. Ja, Kassikivi här. Och man, här ställer man frågan då, eller Nyström ställer frågan då, vad han egentligen har gjort för att behöva utstå den där förnedringen. Men det här med farfarpresidenten, och man vet ju inte riktigt. Alltså. Nej, det gör man inte. Det kan ju vara vilket skit som helst. Alltså. Ja.
Ja. Det är bara hoppas att det inte är det mest alltså. Smokestakar. Liksom. Och hur som helst så kan inte Pentagon konfirmera att de här brödrostarna har stått och brunnit där på åkrarna. Ja, tänk, annars kan de fan med konfirmera att det finns gruskorn på månens yta. Men det är när... Ja, det gick inte. Det gick inte. Men sen så såg jag också att Ryssland la upp då. Då hade Ukraina lagt upp någon bild på någon rysk stridsvagn de har fått tag på. Så jag kände, nej. Ja, nu såg jag då att Ryssland var lyckad av, men det var mer än en stridsvagn. Jaha, Sankt Petersburg Economic Forum. Med över 100 deltagarländer. Varför då? De är kanske inte helt nöjda med det ekonomiska systemet och världsordningen. Kan det vara stort? Det behöver inte vara det, men det kan vara det. Ja, det kan det vara. Ja, det är klart, man kan inte utesluta det. Nej, det tycker jag inte. Kan du ha rätt i alltså. Ja. Det är inte ofta, så jag är ju glad för det de få gånger jag har. Ja, jag vet inte. Ett betydande antal gäster förväntas också från andra länder i Sydostasien. Inklusive delegationer på ministernivå från Indonesien, Laos, Malaysia, Myanmar och Thailand. Ja, konstigt. Ja, så det, när de får med Indonesien, det är alltså världens folkrikaste muslimska nation. De är en jävla massa människor i Indonesien alltså. Ja. Men det där måste ju representera, sist jag hörde något så var det 75% av BNP och människor. Argentina, Brasilien, Venezuela, Kuba och Mexiko ska med också. Och jag såg dessutom att Xi Jinping var Honduras och, nej, Honduras president. Tror du de där är intresserade av Investors verksamhet? Det bespår de mina på det sättet. Men, ja, de är intresserade av att känna till att den fungerar. Och de är nog intresserade av att den försvinner. Ja, det tror jag. Så kan man säga. Det kanske kapten Jakob känner till någonting om. Det är inte helt omöjligt. Nej, faktiskt. Också alltså. En sån här grej med att kunna utesluta. Ja. Ja, så hoppar vi tillbaka då lite i amerikansk inrikespolitik. Ja, för det är ju ändå det händer nu väldigt mycket. Tack för det. Jag har väl sagt något om det, att det ska komma och slå här liksom. Ja, jo, du har nämnt det någon gång, vet jag. Ja, jag tror det. Alltså. Ja, för mig. Och nu har man visat vägen alltså med det här med Donald Trump. Har man gjort. Mm. Alltså. Och det är där, då blir det en vattendelare helt enkelt. Ja. Det blir ett... ett litet vägskäl. Ja visst, absolut. Ja, nu. Igen som sagt, för försegling i bruten. Ja. Och det är någon försegling. Pandoras ask har öppnats alltså. Ice-gloss. Vad tror du, finns det andra förseglade åthåll som väntar på att brytas då? Ja, men det kan ju vara så. Alltså sånt som har så att säga legat med i det här, som måste komma upp först för att de här åtalen nu överhuvudtaget ska bli någonting. Just det, kanske så är det planlagt. Det är inte helt omöjligt. Ja. För vi kommer ju ihåg. Man kan liksom, ja, jag tycker det var lite elak här och säga. Jag kommer ihåg alla som skränade om att nu skulle de kuta ut och massarrestera och ha sig så. Ja, det har man ju Ja, men det kan man säga så här. Det må ju vara att eller att covid-testet eller var ett IQ-test, men man ska vara ärlig också och säga, det har ju funnits en del andra IQ-test också. Ja, det ska man inte förneka. Ja, alltså. Så är det. Och det tycker jag faktiskt att folk ska ta till sig i den mån man nu har flaggat för en det ena, en det andra. Det är liksom inte mer än rätt alltså. Efterkrankens bleka. Efterkrankens blekhet. Men typ, ja. Men just det, för det är ju några år sedan, det var ju när ett tag var så jävla, det blev ju såna här seed indictments, de bara växte och växte bort i USA. Och ett tag var det jävligt, alla liksom tittar på detta och sen fan, det kommer, det är vad händer med dem? Är de borta, tror du, eller finns de kvar? Ja, hur är det? Jag tror de finns kvar. Det tror jag också. Ja. Och nu är det första förseglingen bruten. Så nu är den första bruten, ja, precis. Ja. Det är som man börjar fundera på, fan, det är sjunde inseglet, det är jag som är döden. Ja, men eller hur? Var det Max von Sydow då? Ja, det var Max von Sydow. Ja. Och det är därför Trump som har sagt då att det här är den slutliga striden, kan vi säga. Och Vinci då, höll jag på att säga. Alla prejudikat är därmed satta då, så att säga. Ja, exakt. Det är vad som nu har de gjort allting som behövs göras mot Trump för att han ska kunna göra likadant. Och nu kan de som bekämpar den djupa staten jaga den djupa statens spelare istället. Med samma metoder alltså. Och det här är en kamp för konstitutionen mot den här jävla propagandan då.
Och då misstänker vi väl också när det är så, när det väl sätter igång, då kan det inte vara skitlångt på till militären, måste det stiga. Nej, men så är det ju alltså. Mm. Och det här har blivit som det har blivit av någon anledning att Donald Trump har lagt enormt mycket tid. Det är inte bara Donald Trump, vill jag gärna säga. Nej, det är det inte. Har spenderat mycket tid med att väcka befolkningar. Mm. Sådär. Och har de en gång vaknat människor och så att säga kommit till rätt insiktsnivåer, eller vad vi ska kalla det för, och släppt kanske det här med att det ska bli Nacka, Clinton på Gitmo och allt det här skiten snabbt, liksom, och försöka liksom klura ut liksom, att, men vänta här nu, det måste liksom bli några fler sekvenser, ja, lite mer sådär, ja, alltså. Ja. Men det är ju liksom, ja, det är ju vad Trump har gjort nu 6 år. Han låter sig utsatt för allting, för att exponera det, för att sen kunna vända det och bara säga, ja, men det är ju samma som gjort med alla jävla de här grejerna som kommer. Du rullar med och så vänder du och så. Ja, precis. Du menar ju Ronny Branting, vill säga, ducka under och kroka. Ja, liksom. Ajamän. Och det är, och jag säger inte mot Ronny det. Nej. Allmänheten kan i alla fall se det här spelet nu. Det är ju, och förstå har, det här. Det hoppas jag verkligen, för det har ju varit hela jävla meningen med det här spektaklet de senaste 6 åren. Och det är väl som jag sa i måndags, för mig är det obegripligt att det kan finnas en enda amerikan som kan tro att liksom Trump är så jävla dum och korkad och ful och frisyr och Biden är liksom, eller att Röd Nadal inte hade uppdragsgivare. Ja, det är också helt fantastiskt det faktiskt. Bröderna Dahls bestämde. Mm. Trots att de var advokater och hade klienter som betalade deras lön. Ja, men alltså. Nej. Ja. Men bestämde gjorde de, säger du. Ja. Yep. Och nu är det Sora och så nu är det Ungsora också. Som fan. Och sen var det och Rothschild. Men då har X22 i alla fall besett. Och sen finns det de som inte syns ovanpå alltihop. Ja, liksom, de kör ju det. Så då kom det leder till Sora och så bla och Rothschild. Med flera står det liksom. Det lär det nog göra. Ja. Men det är ju också så, om det här nu är en jävla lök liksom. Och kärnan är i mitten och det är, då får du ju ta lager, för du får skala den här löken. Visst. Hur ska man göra? Som sagt, nu är den djupa staten i en problematisk situation alltså. Och allt de själva har gjort har de projicerat på Trump. Och nu finns de här avklassificerade bevisen, om inte annat. Det finns ju garanterat hur mycket som helst. Alltså. Det finns garanterat. Så det, det är ju det här har gått ut på. Alltså. Just det. Och hela händelsen kring det här dokumentet FD1023 som det har berättats om i många olika sammanhang nu, alltså börjar få sin upplösning, eller i alla fall sina förklaringar. Och det handlar om muter som Joe och Hunter Biden fick från Ukraina 2015 och 2016 på totalt 10 miljoner dollar, alltså, eller 100 miljoner kronor. Och efter kuppen 14 ansåg den amerikanska administrationen att de ägde Ukraina. Joe Biden, som var vicepresident, fick uppdraget att ta hand om landet. Och det är bland annat därför pengarna betalades ut till Bidens. Det har också att göra med gasföretaget Burisma, ni kommer ihåg det där. Där Joe Biden tvingade in Hunter på en välbetald plats i styrelsen. En Hunter Biden som inte kunde någonting. Inte språket, inte tekniken, inte branschen. Ja. Man kunde knacka man sa helt enkelt att Hunter Biden var lite dum då. Turerna var eventuellt köpa ett företag i USA. Men de möjligheterna, med de möjligheter Burisma hade, avstod man alltså. Fast jag vet inte. Nej, det är klart du inte gör. Det gör du aldrig. Nej. Vänta. Jag ska sträcka på mig. Gör så. Jag tror det var så här. Vad tror du, Conny? Ja, men jag tror det annat åt det hållet faktiskt så också. Det är lite säckar och båsar. Och... jävla snygg tröja förresten. Nej, jag tror det var Sabina som gav mig den. Okej. Okay. Jag vet, vi fick ju någon också, han Håkan, han är rullstol. Helt jävla säker. Så och sen, jag hittade en annan gammal, det fick vi också. Hur rullade du luta jag på? Va?
Jag har någon sån här rullar och lite lutar också, tror jag. Okej, så det är jag vet fan. Och ingen ordning alls för mina tröjor. Ja, ja. Ja. Det där var ju speciellt. Alltså, Biden fick pengar som när den amerikanska statsåklagaren fick... han fick ju sparken. Ja, konstigt alltså. Ja, men det är också helt fantastiskt. Alltså, det finns ju på film där Biden sitter och skryter om hur han fick han. Om inte ni sparkar han så får ni inte den här miljarden. Då. Och då känner sig Biden ägda av Ukraina. Men jag vet inte, det känns ju som att inte kan väl någon ha riggat hela det här spelet för att sätta det så här. Och man skulle ju kunna säga till och med Joe Biden kunde ju till och med spela med på det här. Det är ju så. Alltså. Ja, alltså det är ju svårt att nästan tro. Alltså, när det gäller till exempel Bill Barr till exempel, eller den här Ray, FBI. Ja, FBI. Ja, det där. Ray är ju lite, men Bill Barr ger jag inte upp på. Jag kan inte jag ger inte upp på någon av dem faktiskt. Nej, Ray hoppas jag på, men... Ja, nej, jag tror, jag tror det finns många fler. Alltså, ja. Alltså. Det måste ju. Jag menar, det måste ju liksom ändå... Det måste men, man kan ju vara kaxig och sådär, men man stiger det in någonting, det är Recep Tayyip Erdogan, kommer in liksom med ett gäng svartmuskiga typ med stora mustasch som inte ler så mycket sig, liksom. Och säger såhär, jag har ett meddelande från några statschefer här, du har en videolänk liksom, så du kan lyssna på vad de säger så här. Du, vi tänkte vi gör så här nu. Har du några andra idéer eller? Nej, inte så många just nu. Nej, men kanske sådär alltså. Ja, som sagt, FBI vill ju inte lämna ut de här FD-1023 alltså. Men vad handlar det där om då? Det handlar om att visa var i FBI som de här olika rötans nådpunkter sitter någonstans alltså. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja, för hur det här med ändå vrider borde kan nog inte bara säga, hej, kan du säkert lägga ner bara över tid som FBI, alltså det behövs nog en federal polismyndighet ändå. Men det verkar vara en bra grej att ha. Ja, absolut. Men den får ju inte vara genom korrupt. Nej, och att vi ska ha våran då, det vet inte jag om verkar så lämpligt alltså. Nej. Utan det får nog bli någon form av internationellt fögderi en stund alltså. Och som föredöme då kanske för Ukraina som kanske också behöver ett internationellt fögderi. Så, under övergångsperioder och lite neutralitet och lite demilitarisering. Men någon militär eller då polisiärmilitär verksamhet måste det nog finnas alltså för att kunna... För det är inte så att alla kommer bli skitglada när den här... Nu kan man säga från igår då, eller förrgår då kan man kanske säga, när han fick då, blev frihetsberövad där och arresterad. Okej, jag tar ordet, men han blev arresterad. Han blev arresterad. Ja, frihetsberövad. Ja. Där tror jag liksom att, nu blir jävligt många människor jävligt missnöjda. Jävligt missnöjda alltså. Nu förstår man alltså... Jag förstår nog inte den som missnöjda de kommer att bli riktigt än faktiskt. För de en del är fortfarande, det fick han lämna. De är lite nöjda faktiskt. Oj, vad missnöjda de kommer att bli. Ja. Som sagt, det här med affärer med utländsk makt och ta mutor och sådär, är inte det liksom... Ja, det är väl landsförräderi. Men... Tänk, men självklart alltså, givetvis är det. Men hur känns det liksom som att man som ställis då, alltså vicepresident liksom, håller på med sånt? Ja, man kan väl säga så här. Om nu man som vicepresident håller på med sånt där, vad fan håller presidenten på med då? Jo, men inte bara det liksom. Hur känns inte det som att när det har blivit så jävla uppenbart som det här, så är det ju inte så att säga, det är inte på sin uppenbart naturliga grund i alla fall det tillkommit hela. Nej. Man kan väl säga när det är så här uppenbart, men antingen så är det ju riggat för att exponera, eller så är de så satans arroganta och tror att de går klart med det. Det är bara de två. Och men det sista kan de inte tro. Nej. Det, alltså jag vägrar, tror de är så jävla dumma i huvudet. Det finns ju inte på kartan. Alltså. Det är helt omöjligt. I så fall har de fan inte kunnat gå och tugga tuggummi samtidigt.
Och vilket då säger de någonting om alla de som dömer dem för att vara dumma i huvudet liksom. Mm. Det blir ju så. Ja, faktiskt. Man får ju faktiskt se. Det där är jävla bra insikt att komma fram till. När man dömer andra så är det, man utgår från sig själv. Det kan vara skitbra att förstå det faktiskt. Ja, faktiskt alltså. Det är mycket, mycket bra i det. Ja. Och det här med Christopher Ray som sagt, det finns säkert... Ja, och nu är han påbildbar och säger att det är en feg gamla stackare och så vidare. Det är klart. Och det, alltså, det stärker ju bara mitt förtroende för både Ray och bara faktiskt. Det är liksom, här ska spelas teater i... Det tror fan det liksom. Ja. Mm. Så är det. Ja, det är helt... Mm. Och med Bill Barr, han, Ray vet jag inte så mycket, men Barr har ju varit med evigt i sin. Ja. Han vet massa saker. Ja. Och har man planlagt det här länge så... Han kan ha varit med jävla länge. Ja, antingen är det ju här en sedan länge planlagd operation. Mm. Eller också kom de på det här när Donald Trump... Dagen innan Trump åkte rulltrappan. Ja. Liksom, jag kom på en grej. Ja, bra, så Donald åkte rulltrappan. Ja, och sen nu är det här. Nej, det var inte så. Nej. Ja, nej, det tror jag inte heller faktiskt. Nej. Det är nog lite halvlarvigt där. Och det här med genus. Ja, och transgender. Och vi hade ju i Sverige här nu också. Jönsson. Liksom. Vad ska de ens veta? Ska ha drag queens och berätta sagor för barn? Liksom. Varför då? Ja. Vad får barnen utav det? Ja. Vad får drag queens utav det? Ja. Men det är också sån här grej. Liksom. Jag måste förklara för det här för dig. Så då kommer du ändå inte förstå vad jag menar. Liksom. Nej. Det är sån här grej, antingen förstår man det eller så gör man inte det. Ja. Men sexualiserad barn liksom, vad är det för jävla idiotier? Ja, nej, alltså jag vet fan. Alltså, det här, Ja. Jag förstår man inte att det där är fan kass. Alltså, vad ska vi säga om Taiwan då? Vi kan nog säga att det kanske kan hända någonting där nu i allting annat som händer här nu. Ja, men det lär ju vara så. Mm. Och vi kan också säga att det är ju som jag sa till här innan, så här, Taiwan påminner ju lite om Nordkorea. Det är bara djupa stater. Ja. Det hade varit någon. Faktiskt. Mm. Och Kina har nog vetat om det hyfsat länge på fastlandet. Tror du? Att ja, det gör jag faktiskt. Ja. Xi Jinping vet det. Det tror jag faktiskt. Hur går det med Tucker Carlson då, vet du det? Ja, släppte ju sitt andra där på Twitter för ett tag sedan. Det börjar bli dags för tredje snart. Jag kan mycket väl tänka mig att det kommer här nu i samband med Trump-grejen och sånt. Att Tucker har nog något att säga om det. Ja. Får se om det kommer innan helgen, tror jag. Mm, jag såg den här, var lite latcho där med den lite lilla i på det. Ja. Ja, det är Sven Andreas. Nej, det är väl inte... Nej, men han har delat ifrån Iltrump. Men jag vet inte om den bilden är också från Iltrump. Alltså, jag fattar det som det var. Jag klickar på och tittar då. Ja, det är ju det enklaste faktiskt. Är det så som... Ja, den var där i alla fall. Ja. Är den bilden, är den andra bilden också med då? Nej, det var den. Den har han lagt till själv lite. Ja. Ja, det är lite väl öppet än alltså att de ska börja sätta Investor i på bilderna borta från USA. Mm. Och speciellt i kontot, för det är ju det här kontot. Ja, det är Twitter, Il Donaldo Trumpo. Ja. Grejen är att det är verifierat. De har blå prick. Ja. Har det. Så... Du kanske inte ska bygga om dem då. Vad säger du? Då kanske man inte ska bygga om dem. Nej, det tror det jag blir inte lite så. Kontraproduktivt nästan. Och det är samma. Det var, ja, det var vi inne på i måndags. Det var ju någon, han var svensk förresten. Jag lyssnade på den här experten och sen snackade om Truth Social. Att det inte har någon framtid och så. Ja. Och grejer, vissa han har... Jag håller med. Alltså så, Truth Social har ingen framtid på det sättet. Och så. Det är inte meningen jag ska ha heller. Det där är ju bara en informationskälla liksom från den sidan. Så jag blir inte det minsta förvånad om det över tid mergerar ihop med någonting. Typ. Nej. Kanske något som det liknar väldigt mycket. Twitter. Ja, men... Det skulle kunna bli så. Whatever liksom. Eller om det bara försvinner när det har fyllt sin funktion. Vad jag vet inte. Vi får se. Gräsbrande Piteå på tal om markkrypare. Mm. Vi tror att det är någon som far och tänder eld efter vägen. Det var genialiskt. Försvarsmakten ratar Oboj och Marabou. Det där var också en sån här grej som det var kommentarerna man liksom jag vet inte riktigt. För grejen är liksom Marabou. Om man säger så här, jag undrar hur mycket jävla skit de har petat in i de där produkterna. Ja, visst.
under tiden. Ja. Det kan man, ja, men alla vet ju att det inte är nyttigt, inga hälsoprodukter, men de är nog fan mindre hälsosamma än vad man tror. Ja, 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 det ska man nog fan inte utesluta, ja, att det farligt sig på det sättet. Alltså jag kan inte ens fatta att man inte tänker så först liksom. Nej, inte nu, men jag, för 10 år sedan tänkte jag så först. Vi gjorde det absolut inte. Mm. Men nu gör det, nu går det på ren, jag har bytt den tanken, nu är det direkt fan liksom. Mm. Och när man dessutom då får reda på att men Marabou har ju funnits så länge jag kommer ihåg som man var gödliten och sådär. Men så berättar du då, så de etablerade sig i Upplands Väsby. Mm. Och sen liksom blir det görstort. Mm. Ja. Ja, det var ju centralt och bra där uppe i alla fall. Ja. Men så här. Den sociala utväxten blev väl så där va? Och, kan man ju säga. Utan man, att... Vi fick ju Europe. Ja, precis. Ja. The final count. Nu är vi där. Ja. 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 Ja, det vet jag inte heller riktigt. Nej, jag vet det inte heller. Nej, jag menar, din bild med ansikten och så stod det något bara. Och inga psykologer vet att det stämmer. Ja. Och sen har vi ju faktiskt Stensö. Ja. Här ringer Mikael Tove. Så. Och sa bara, vi något tack? Det gjorde vi inte. Nej, jag tänkte att jag avslutar med det. Ja. Ja, glöm inte det nu. Ja, nej. Kom ihåg det du nu. Jajamän, inga kämpar. Nej, men Stensö, han ringer Mikael Tovesson, operativ chef för Myndigheten för psykologiskt försvar. Och jag vet inte, det hamnar med en sån situation igen. Jag lyssnar på det. Och, ja, men det är ju bara att beklaga om den här Mikael Tovesson faktiskt tror på det han säger själv. Det är fan bara att beklaga. Alltså. Ja, men det är tragiskt. Ja, det är tragiskt i så fall. Ja. Det är det faktiskt. Det är det faktiskt. Det är inte de få gånger det är bättre. Jag hoppas du ljuger som du är så jävla... Dum i huvudet. Ja. Faktiskt. Men... Och som sagt, Strömmer där alltså. Ja. Gunnar Strömmer, en kriskommission som Polisförbundet föreslog på måndag, riskerar att skapa nya låsningar, det anser justitieministern. Alltså, ja, jag delar Polisförbundets bild av det allvarliga läget. Den grova organiserade brottsligheten är systemhotande och måste tryckas tillbaka med hela samhällets samlade kraft, skriver Strömmer i en kommentar till DT. Men en kommission med alla partier i riksdagen skulle riskera att bromsa och skapa nya låsningar, menar hon, och hänvisar till att oppositionen är negativ till regeringens åtgärder. Men det verkar ju vara liksom som upplagt mer eller mindre för att det ska bli någon form av militär intervention, ja, i alltså, de här sammanhangen. Ja. Och för att det inte ska bli någon, så att säga... Civilsamhället bryter ihop nu liksom, helt enkelt. Det måste militären komma. Ja, och eftersom vi inte kan ha vår egen militär till det, så måste vi ha någon annan. Och som tur är så har vi då förberett lagstiftning och sånt. Ja. Och så har vi då rätt att överlåta, eller regeringen har alltså rätt att överlåta delar av statsförvaltningen. De fick ju det turligt nog alldeles nyss. Liksom. Ja, så är precis. Det verkar ju som att det är upplagt för det, helt enkelt. Ja. Jag skulle säga det. Ja, jag håller med fullständigt. Det enda jag är inte riktigt säker på det är om det är planerat eller inte. Faktiskt. Har jag bara kunnat vara vatten? Någon har trott på det också. Så. Ja. Ja. Jag har en inspelning kvar faktiskt på något sammanhang. Så man kan få vara säker på att det kan finnas planeringar. Det kan finnas planeringar. Ja, det kan jag. Man ska inte utesluta det. Nej, det ska man inte göra. Och man kan ju ett väldigt enkelt resonemang. Så finns det en djupstat? Ja, det gör det. Okej, okay, då finns det motverkan. Ja, det gör det. Okej, okay, då finns det planering. Ja. Ja, och då finns det en plan. Det är liksom... Så, ja, det är liksom 4 meningar. Så det finns ju att säga så här. Ja, men svensk myndighet på plats i Ukraina bidrar i informationskriget mot Ryssland. Det här var ju någonting som Martin då tyckte var anmärkningsvärt. Det här alltså är lite roligt. Jag kommer inte ihåg vad det stod där, men det står en ganska intressant text liksom så här. Jaha. Ja, man får förstora upp den, vet du, den är så jävla liten. Den där menar du? Ja, trycker plus. Ja, just det, som inringat den faktiskt. Ja, men det ser man väl för fan. Jo. Om man förstorar upp så mycket det går, klicka en gång till på plusset. Jaha. Och det är ju en snubbe då som blir bortförd då liksom. Och han säger då: Russia is winning. Ukraine never existed. The West is about to collapse. Och han blir borttagen då av 2 snubbar med röda kors på ryggen. Och så här. Men det, alltså, grejen är,
Russia's winning. Det har inte jag sett. Russia's winning. Ja, ah, men så är det ju. Ukraine never existed. Det verkar ju så. Vi har ju varit inne på det där med det juridiska. Den 12:e och jag vet inte vad liksom. Och sen den sista där då. The West is about to collapse. Ja, jag håller med och det också. Så vi får nu åka sån här, få ha sån här tröjor med armarna på bröstet. Ja, om myndigheten för psykologiskt försvar och Mikael Tovesson, han som får bestämma, så kommer vi ju bli borttagna, för vi säger så som han säger. Ja, men du vet, han ser inte seriös ut den där liksom. Ja, han ser ut som John Jönsson utan smink. Ja, den där man kan lite... Ja, nej, som jag sa igen då, man kan lyssna på det som det telefonsamtal Stens och har med honom. Hela avsnittet är 45 minuter ungefär, men samtalet är väl 10 minuter, en kvart. Och som jag sa, tror Mikael själv på det han säger, så är det fan bara att beklaga alltså. Ja, men lite så. Det verkar nog mer att han är... Han sitter där. Han så exakt alltså. Ja, visst. Så är det. Det är man fråga om en fri vilja. Mm, han blev ju ditkopplad direkt också, va? Ja, det är ju också lite... Nej! Nej, det är det ju faktiskt. Det händer ju varje dag faktiskt. Speciellt när Martin Stens ringer, för han har så ovanligt namn, alltså ingen kommer ihåg det. Nej. Och han blev kopplad direkt till den här jävla Mikael liksom. Ja, så... nej, men det tycker jag är bra. Ja, det tycker jag också var bra, absolut. Mm, jättebra faktiskt. Absolut. Mm. Hur bra som... Men det är nog ingen planer. Nej, inte så hög. Men... Ja... Mm. Jag har det här med 5G då. Mm. Mm. Ja, överlag alltså. Ja, alltså Trollhjul 5G och Trollhjul Eriksson telekominfrastruktur. Ja, jo det. Det är ju liksom, det är bara, ja, man får ju läsa. Här är vi Göran Persson. Och Jan Eliasson. Och Charlie Picture. Mm. Och så frågar ju någon Nordella Reine, va? Vad har dessa tre eminenta humanister gemensamt? Det kan man fråga sig. Ja. Ukraina kanske. Ja, det är det kortaste svaret, Ukraina. Ja. Jag tänkte säga att de var hedersambassadörer i Ukraina för, men det räcker med Ukraina faktiskt. Ja. Det är MGM, minsta gemensamma nämnare. Mm. Mm. Ja. Och sen, den det vet jag inte heller. Nej, liksom. Det där får vi liksom... Ja. Mm. NATO i ny jätteövning, en klar signal till Putin. Ja, jag vet inte... Mm. Vilken minut som helst så kommer ryssarna och invaderar varenda land i Europa. Så glöm inte bort att vara livrädd. Och titta extra mycket på SVT. För säkerhets skull kan man ju bunkra upp med toapapper och ta några extra boosters. Det var några kommentarer där faktiskt på inlägget. Från människor som var någon som taggade in någon där. Som inte... Ja, men vi kan säga att de är fortfarande svenskformaterade. Mm. Ja, och de tyckte liksom att... Ja, deras kommentarer var liksom att... Okej, när Ryssland invaderar Ukraina, då tycker ni att det är okej. Men när NATO övar, då skriker ni högan sky. Mm. Och ja, jag orkar inte ens med. Det finns inget att säga till dem. Det är bara, ja, men ge ett halvår till. Får du se vad fan ni säger sen. Mm. Ja, och clownmedia där med Tabita och hennes syra där alltså. Säringarna. Ja. Så, men det blir inget rökande under köksfläxen. Man har fyra i alla fall, vad jag förstod. För det verkar inte som om de är rökare nämligen. Uh-huh. Sen vi kan ju lära dem. Ja, det gör vi. Ja, för fan. Ja, ja. Ja. Som sagt. Och... Eller de kanske lär oss att sluta röka. Det kanske var bra. Jag vet inte. Och någon verkställande har i hemlighet spelat in då. Ja, det är Joe Biden här från Burismas sida. Det är ju den här Burisma-snubben igen då, som tydligen var rysk underrättelsetjänstresurs. Liksom. Konstigt alltså. Mycket, mycket konstigt. Så det kan bli alltså. Ja, jag vet inte. Zelensky, om inte han är en skådis så vet jag inte. Nej. Då är han ju bortom här. Och jag menar, han ställer in det traditionella firandet av nazisternas förlust. Just det. Men nu ska vi ta din dröm här nu då. Nu ska Conny redogöra för en dröm som man har varje natt. Och man kommer upp varje morgon och ser glad ut. Nu har jag haft min fina dröm. Ja, det blir så här. Jag vill, så här bra. Vill jag att det ska bli. Ja, det vill jag faktiskt. Ja. Jag vill ha
en ukrainsk exilregering i Stockholm. Ja. Det vill jag ha. Det hade varit mumma. Och sen vill jag se Putin och resten av ligan jaga nazister. Ja. Det vill och jag. Och vi måste ha amerikanerna här. Ja. Och när amerikanerna är här, ja, och det kommer fram vad Joe Biden och gänget att pyssla med i Ukraina, då måste det bli en exilregering i Ukraina. Ja. Men typ. Ja, visst, absolut. Ja, men jag tycker det. Ja. Men då garvar vi. Ja, fy fan. Alltså, det där är lite av ett drömscenario alltså. Det jag skulle vara kul. Ja. Mm. Ja, men alltså, ska det göras tydligt så man gör så tydligt som möjligt och skicka hit den där jävla nazisten och sätta dem i Stockholm som exilregeringarna. Ja. Så, ja. Var man lite som. Ja. Absolut. Det hade varit... Ja, men det hade varit ett spektakel. Ja. Det hade det fan, va? Får man nog fan säga. Och sen, ja, det bubblar igen. Då har ju JP Chase då liksom... stod banken då. Eller JP Morgan heter han. Mm. JP Morgan Chase. Och, ja, Epstein. Ja. Och sen är det också... Det fokuseras ju jävligt mycket på den här Epstein Island då. Då liksom. Ma. Ja, och fine, men säkert med all rätt. Va? Men det var de lite äldre helt enkelt. Eller om de inte var myndiga så var de i alla fall lite äldre. Men det finns tydligen rancher och skiksäste också nu då som... Där det var betydligt yngre liksom. Och det där är så... Ja, det kommer det som kommer. Så får vi ta det som det kommer. Ja, myndigheten för psykologiskt försvar alltså. Lite tänk stora. Vad det är man försvarar. Man försvarar alla dåliga vanföreställningar människor kan ha. Inte fan, är det verkligheten de försvarar själva? Nah. De försvarar vanföreställningar. Tove Wesson. Uttalas nog Tove som. Nej, det tror jag inte. Jag tror F är stumt faktiskt. Men nej, bara för jävla så säger vi Tove Wesson. Ja, jag tycker det verkar. Ja. Ja, men jag vet inte liksom egentligen så här. Det, nu är det ju så... Ja... Det är rätt så mycket dramatik alltså. Ja, det tycker jag man får lov att säga. Och nu, allting som rör sig nu kan liksom bli helt enormt. Kan sätta loss andra saker. Det kan kanske vara så. Ja. Absolut. Finansinspektionen däremot utreder inte Ericsson. Det kanske ska vara tydligt. Ja, kanske det. Ja, jag vet inte. Det ska vara tydliggörande för någonting. Mm. Oväntat som fan alltså. Det ska vara tydliggörande av att det här skitsystemet fungerar inte. Faktiskt alltså. Och som sagt, the seal is broken. Ja, men det är Donald Trump själv som skriver det nu då. Liksom. Ja, sealet är brutet alltså. Så nu fan blir det... Ja, ukrainsk motoffensiv, nej inte så mycket kanske, men trumpsk. Ja. Så kan det precis. Så kan det nog vara. Ja. Och, ja, den det var lite, precis som du skriver, känns som en jättenaturligt skriven artikel verkligen. Ja, men hade inte vi med den förra gången? Nej. Det tror jag inte, va? Nej, det hade vi inte. Det är jättekonstigt alltså. Bidens tandverk stoppade mötet med Stoltenberg. Tog inte jag upp det förra gången? Nej. Och det här är ju väldigt konstigt alltså. Nej, det kan du inte, för det kom i tisdag igår alltså. Ja, känns verkligen som en jättenaturligt skriven artikel. Verkligen alltså. Ja, nej, den var bra och styltad. Ja, mötet mellan Joe Biden och NATO-chefen Jens Stoltenberg skjuts upp tills tisdagen igår alltså. Efter att den amerikanske presidenten tvingades göra en oplanerad rotfyllning. Ja. Vet du, jag började slå när fan hur gammal kan man vara när man rotfyller tänder egentligen. När man måste, Är det värt att göra det när man låter bast? Liksom. Grejen är att det stod ju längre med åldern också. Men. Redan på söndagen upplevde Biden tandsmärtor och efter en medicinsk undersökning genomfördes en rotfyllning på presidenten. Ingreppet gick bra enligt hans läkare. Men verken fortsatte på måndagen. Det fick Biden att ställa in sin medverkan vid en ceremoni för collegeidrottare under morgonen. Senare meddelade Vita huset att det planerade mötet med NATO-chefen Jens Stoltenberg flyttas till tisdagen. Till det ska vi lägga då att Jens Stoltenberg, man hittar ingen ny NATO-chef helt enkelt, så det verkar som att Jens får vara kvar på obestämd tid alltså. Okay, det där med Riksbanksskiten, det kan verkligen vara så. Jag kan säga så, jag tror han går i graven med NATO, det tror jag faktiskt. Det kan nog vara så faktiskt, ja.
Ja, men det förtjänar han. Ja, men faktiskt alltså. Ja, ja, fan, det flyttades till igår i alla fall, men jag har inte sett något om. Ja, i ett uttalande säger läkaren Kevin O'Connor att rotfyllningarna ska slutföras under dagen, men ingreppet görs i Vita huset och Biden kommer inte att behöva sövas. Hans mandat som president kommer inte att behöva överföras till vicepresidenten Kamala Harris medan rotfyllningen genomförs, skriver Reuters. Jaha. Ja, alltså det är en jävla udda artikel den här. Ja. Förutom kriget i Ukraina väntas ledarna diskutera den svenska NATO-processen. Både USA och NATO pressar Turkiet att ratificera Sveriges ansökan i en topp mötet i Vilnius i juli. 80-årige Biden är USAs äldsta president någonsin. Både hans ålder och hälsa har stått i fokus inför den kommande omvalskampanjen. En valseger 2024 skulle innebära att Biden är 86 år gammal vid slutet av nästa mandatperiod. Ja. Jag vet inte vad man ska säga liksom. Ja. Någon kommenterade att det där var bara bullshit. Ja. Ibland så tycker jag i alla fall att man kan säga. Ibland träffar man spiken på huvudet liksom. Ja, det var tre lika intelligenta kommentarer allihopa. Ska ta bort det där inlägget då? Ja, det är inte lätt det där med att förstå det kontextuella. Nej, alltid. Inte hela tiden. Nej, det är det faktiskt inte. Faktiskt. Det verkar tråkigt. Ja. Och Sverigedemokraterna kräver rikspolischefens avgång igen. Jag menar, ska de slå sönder hela polisorganisationen? Men det skulle inte vara någon kommission och det ska vara en ny riksdag, alltså vad är... Ja, men det är klart SD, Jimmy vill ha militär på gatorna. Ja. Så skit i snuten. Ja. Som sagt, vad det ska alla liksom, det ska bli en failed state förhoppningsvis. Mm. Men det är klart, om vi är failed state så kan vi inte ta emot en ukrainsk exilregering. Ja. Men ja, down the road. Vi får se. Ja, men Jimmy är inte så positiv till Vladimir Putin. Nej, det är han definitivt inte. Han är väl inte de mer uttalade Vladimir-motståndarna. Ja, det är han faktiskt. Ja. Jag vet inte om han är så förtjust i Donald Trump heller. Ja, mer än Vladimir i alla fall. Jag läste någon intervju om han fick lite frågor om Trump. Han liksom, ja, Trump var ju inte bäst i hela världen. Det var han ju inte. Men han var inte riktigt så dålig som alla andra tyckte Jimmy. Nej. Faktiskt. Det får han nog fan igen ändå. Nu är det bra att ta också den intervjun. Undrar om inte det var när han var president. Alltså. Ja. Men. Nej, men på hela taget tror jag vi ändå har gått runt. Vi har ju den här Vincero-historien här då. Med Dan Bongino, höll upp sig. Skavino, Daniel Skavino. Ja, visst, en operaria genom natten. Alla ska vakna. Ingen ska sova. Mm. Och det kommer vinna. Ja, och det kommer från öster också. Ja, det gör ju det. Det har det sagt i alla fall. Där var vi förra gången. Ja, då har vi gått varvet runt. Det är det andra myset. Det såg inte så varmt ut det där. Men det var inte så jävla farligt. Nej, men de sista 20 minuterna då var bra klippig på. Ja, men jag tänkte idag. Alltså, jag tycker idag har det varit jättegott. Idag har det varit helt okej. Ja, jag började svettas ett tag där. Det var därför att du var rädd att jag skulle säga något dumt. Ja, du är så omtänksam. Du skulle påminna mig om att du skulle faktiskt tacka. Vi har inte avslutat. Framför som alltid vårt allra varmaste tack för allt ni gör. Ja. Som gör det här möjligt genom att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Mm. Det här är ju ingenting som... Det här hade inte gått att göra med några andra än er alltså. Jo, alltså vi hade kunnat sitta här och tjata ändå, men det hade hänt så mycket mer om inte det varit för er. Nej, det är så ni kan man säga. Det är det händer någonting liksom. Ja. Det, så är det ju. Nej, så är det ju. Ja, i och med att ni förstår mer och lär mer och kan prata med andra mer och hej och det är det som måste till helt enkelt. Det måste pratas om det som spelar roll. Så som alltid, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupare på karlnorberg.se och tack för att ni följer telegramtjänsten. Och som sagt, Martin, Cornelia,
tokfransarna, höll jag på att säga, men stålfransarna. Och så får vi slå ett slag för de här jävla antiröka kärringarna. Ja, får tycker jag. Fan hålla på formerna nu. Ja, ja, de får fan läsa. De ska sitta där i en tvåa i Åmål liksom. Se till att uppfyll våra fördomar. Våra fördomar liksom. Nu för fan. Ja, helvete. Helvete dåligt alltså. Vi blir ju så jävla besvikna. Ja, men visst. Alltså. Jag tycker att det är för jävla trist att vi aldrig kan få som vi vill alltså. Men nej, som sagt, var ett stort tack ska ni ha allihopa. Alltså, inte minst då som liksom kanske börjar göra lite av ja, sanseringarna till till exempel med sina mitt perspektiv och de här. Och sen är det att man... Jag hinner, alltså, det finns ju en chans att man hinner kolla på allting tyvärr. Liksom, men det är inte poängen heller att jag ska göra det. Det måste finnas något för alla, det är det som... Ja. Ja. Och det börjar, det blir mer och mer. Fler och fler. Det är det. Och det kommer in utifrån, ja, som en våg. Det är någon som har öppnat vattenluckorna. Så är det. Ja. Och nu är det fan lucköppning. Ja. Mm. Nu man kan väl säga, det är många framtida, många advent fram till den här julen. Det är många luckor. Nu är det många luckor. Nu är det många luckor. Så är det faktiskt. Ja, med det då, kära vänner, så hörs vi på senast fredag. Senast fredag. Det, om det inte skulle hända någonting. Mm, alltså, det vet man ju. Vet man ju aldrig. Nej. Okej. Det är trevlig piglördag på er och ikväll. Ja. Hej. Hej då.